Så, min dröm är att bygga mitt eget universum. Det här är ju en sak som man bara säger. Det betyder ju egentligen ingenting. Hur bygger man ett universum? Med universum menas ju allting som finns. Och det är ju inte rimligt att förvänta sig av mig, ens från min egen sida, att jag skulle vara kapabel att bygga mig någonting som innefattar allt som finns. Det går inte. Så vad menar jag då när jag tjatar om det här att jag vill bygga mitt eget universum? Var i den här Youtube-kanalen är en ingrediens. Jag tror att det handlar om ett universum, bildligt talat, där jag är fri att göra det som behövs för att jag ska få vara jag. Ett universum där jag får vara jag, helt enkelt. Helt fullt ut. Det är min dröm och det är min yttersta önskan. Och jag vill liksom fylla det här universumet med allt som är jag. Allt som bränner till, allt som gör ont och allt som gör mig glad. Och allt som gör mig ledsen. Och jag vill dela det med er. Jag tror inte att det här är koketteri. Jag tror att jag på riktigt har ett behov av att kommunicera med er på det här sättet. Jag har ett väldigt starkt behov av att vara jag som jobb. Just nu så sitter jag i min studio. Som är alldeles färdigbyggd. Och den är ju en del av universumet. Men det är bara en fysisk del. Det är bara en fysisk ingrediens. Den är inte hela sanningen liksom. Den är inte hela universumet. Om man ska inrymma detta universum i någonting så är det ju i mig snarare än i något rum. Men jag är väldigt nöjd med detta rum. Bara FYI. Det är helt enkelt förbannat lajbans att ha det så pass bra att man kan bygga sig en liten studio i trädgården. Det är inte alla förunnat, jag vet det. Och jag är så tacksam. Framför allt är jag tacksam mot... Säger man tacksam mot? Jag är tacksam till... det här ska jag veta. Jag är tacksam. Jag känner tacksamhet inför det faktum att så många lyssnar på Somna med Henrik, min podcast. Det är ju lönen ifrån Somna med Henrik som har gjort det möjligt för mig att bygga den här studion. Tack om du lyssnar på Somna med Henrik. Jag älskar dig för det. I den mån man kan älska någon man inte känner. Så jag vill bygga mitt eget universum. Och den här kanalen är att få följa med på den resan. Så säger vi. Här kommer jag göra roliga saker och underhållande saker och historieberättande och så. Men just nu ser jag den här kanalen främst som en plattform där jag får prata så här med er. Dig och dig och dig och dig. En plattform där jag utan att egentligen ha några tydliga agendor eller tankar. Mer än att då bygga på mitt eget universum. Få prata med er. Och säga vad jag tänker och tycker. Det jag är allra mest rädd för. Det är att jag ska bli uppfattad som
ännu en medelålders vit snubbe som sitter och berättar för folk vad de ska tycka och tänka och hur förträffliga de själva är och så. Jag kan få sån ångest när jag tittar på typ, jag orkar inte nämna några namn, men det finns en äldre man, skådespelare i Sverige som är väldigt duktig på det där och folk gillar honom jättemycket och jag är livrädd. Jag tror att i den mån han hela tiden har svar på saker så har jag inga svar alls. Jag har inte ett enda svar på en enda grej. Eller om jag har ett svar så är det, försöker jag vara väldigt noga med att säga att det här är någonting som jag bara tror just nu. Jag kan ändra mig om 5 sekunder eller 10 år. Och ta aldrig någonting jag säger på allvar. Tro aldrig på något jag säger. Jag är ingen självhjälpsperson. Jag är ingen smart typ. Jag är ingen expert. Men jag tänker väldigt mycket. Och en av fördelarna med mitt jobb är väl att jag har tid att tänka väldigt mycket. Och det vill jag utnyttja. Jag vill fylla min tid med att tänka. Och jag tycker om att göra det inför publik. Jag känner mig tillfredsställd av att göra det här med dig. Med er. Jag har ju bestämt mig för att säga er här på YouTube. Så tack om du tycker om det här. Så vill jag säga tack. Om du inte gillar detta, om du tycker att det är tråkigt och navelskådande och att det är ingenting som skiljer dig från den där berömda skådespelaren som berättar för alla på vilka sätt Sverige har hamnat på kant eller något. Fy fan. Då är det så. Och då ska du inte titta på detta. För jag tycker att det viktigaste av allt i det här regnet av innehåll som vi alla står mitt i. Det viktigaste av allt är ju att stänga av det man inte behöver. Minimera intaget av stimuli. Välj ditt stimuli. Jag säger inte välj bort allt stimuli. Jag säger inte välj bort skärmar eller välj bort blipp och blopp och data. Jag säger tvärtom. Men välj till vad du ska använda det. Då har du makten över denna fantastiska teknik istället för tvärtom. Se där, nu börjar jag predika också. Nu börjar det bli lite varm i kläderna. Vad ska jag göra av? Vad ska jag göra av mig själv? Jag tror kanske att jag slutar här, för det får inte bli för långt heller. Och jag vet faktiskt inte riktigt exakt vad det var jag ville säga. Kanske var det där att förtydliga det att jag vill bygga mitt eget universum. Vad det betyder. Så tack för att du är med här. Om du är med här. Och puss på dig. Kändes det oäkta när jag sa så? Jag jobbar fortfarande med att försöka hitta tilltalet. Det är ju så att även om du upplever att jag tittar på dig så tittar jag ju inte på dig rent faktiskt. Utan jag tittar ju på en kamera som är liksom inte alls lika mänsklig i uttrycket som du är. Du är ju, får jag ändå säga, om jag riktar mig till dig nu, du är ju en av de mer mänskliga alltså. Shit alltså vad mänsklig du är. När man frågar om dig så här, vem är den där? Så här, ja men det är den där som är så himla mänsklig. Oh, say no more, säger folk då. För att du behöver inte säga no more, liksom. Okej. Det här ljuset är inte helt 100 heller. Jag ser att jag får påsar under ögonen här. Men det är ju som det är då. Som du ser så har jag inte klippt en enda gång i den här filmen. Och det har jag för vana att inte göra.
Jag klipper inte så mycket. Jag tänker att jag fortsätter så. Jag låter bli att klippa om jag inte absolut måste. Och så hörs vi. Nu skulle jag göra en puss. Usch, det blir helt blyg. Åh. Min näsa får säga hej då. Och min mun. Hej då. Och nu kan vi lägga på såna skyltar. Bra. Okej, hej då.